God morgon! Nu är det dags för tävling. Som jag sa i det förra klippet så har jag köpt telefoner till ett värde av 100 000 kronor. Och jag tänkte att idag börjar vi lotta ut en Samsung S8. Och hur man gör för att vara med och tävla. Man prenumererar på YouTube-kanalen. Kommenterar i kommentarsfältet. Jag har prenumererat. Sen lottar vi vinnaren till den här på söndag på min Instagram. Och på Instagram heter jag Jonas Livros. Så gå in och följ mig på Instagram. Så ni inte missar vem som vinner. Och sen så kör vi en till dragning direkt efteråt. Så fort den här är klar så kör vi en till. Om ni gillar sånt här så kan vi fortsätta med det. Då kan vi lotta ut grejer hela jävla tiden. Då köper jag grejer och sen så lottar jag ut dem. Och så vinner ni grejer hela tiden. Och det är skitroligt. För det är det livet går ut på. Och ha mycket grejer. Eller hur? Yes. Okej. Okay. Kötta på. Var med och tävla. Kommentera. Jag har prenumererat. Och så prenumererar ni. Och sen så följer ni mig på Instagram. Och så på söndag så får vi se vem som får den här. Så skickar jag den till dig. Yes. Good. Bye.